Daniel! Vi ser lite löpningar nu, killar. Kom igen, forward! Kom med fart! Visa för Alexander nu! Oskar, gå inte in för djupt i banan. Titta på ytorna här uppe. Erik! Ner i plan! Alexander, händerna! Ja, spela nu killar, hjälp den! Backlinjen, jobba upp nu! Oskar! Daniel och Gustav, kliv upp! Titta här på ytan här! Dra ni inte in i mitten! Mitt back! Jeppe, mitt back! In bredvid Gustav där lite. Det
Jag har skjutit ut bollen.